Christian Tjomlande är tränare till Tangenborg för att ta emot gratulationer medan vi inväntar körande Tom Erik Solberg också. Grattis Öystein. Tack så bra. Ja, det är en riktig skjutare det här. Ja, han har blivit otroligt god. Han är bra som unghäst, men han har klart att ta det vanskliga steget vidare och utveckla sig till en komplett elitehäst. Hur svårt är det? Beskriv. Nej, men det är nog jag är väldigt annorledes utvecklingskurva på en kallblod kontra varmblod. Så det tar ofta flera år att få det upp på överste nivå. Så hur vanskligt det är det. Jag känner vi har funnit ett bra koncept som fungerar i alla fall. Så det är vi förnöjda med. Han är 6 år nu. Var befinner han sig liksom i karriären? Är den toppad? Kommer han kliva ytterligare? Vad tror du? Nej, jag tror väl kanske inte. Jag vet väl att han ska bli ända bättre och kanske absolut på topp när vi har han 8 år gammal. Men vi har någon knapp igen att trycka på i träningsupplägget som gör att jag har väldigt tro på att kan utveckla han ytterligare. Vad säger du om sättet Tom Erik Solberg kör honom? Nej, han kör han väldigt bra. Kanske inte så vanskelig häst att köra. Han är lynrask från start. Och, ja, han är det du kallar en ganska komplett. För han är rolig efter start och ligger sjelden på och slösa kräfter. Så det är en härlig häst att köra. Du körde i samma lopp. Vilken koll hade du på honom? Nej, jag hade så pass kontroll att jag tänkte ju att både första och andra platsen var bortbeställt när löpet gick som det var. Och så blev det en rask upplevelse, så jag fick fjärde. Men jag såg ju underveis och spänsten igen. Så det är härligt att se det så närmare och se sådana hästar. Bra jobb. Stort grattis. Tack ska du ha. Säger vi till Öystein Tjomsland som tränar Tangenborg. Ja, men visst är det så. Tom Erik Solberg förvaltade det på allra bästa sätt. Var du prickade i voltstart? Ja, det var nog lite flax och hästen som var så god att det fick mig att se bra ut. Ja, det såg väldigt bra ut för du for till ledningen direkt och sen var det väl lugna gatan, eller vad tycker du? Ja, det blev det. Det blev jämnt, ja, 3-4-20 fart första runden och han kändes väldigt stark och fin ut hela vägen och jag tror faktiskt vi körde fortare efter mål runt svingen än vi gjorde i löpet. Så ja, ett bra löp, kom pigg och glad i mål och väldigt bra för den vidare karriären. Han var ju två i elitkampen i år. Ganska så knappt slagen där. Skönt att komma tillbaka och få en liten revansch i alla fall. Ja, väldigt göj att få visa den fram här på Solvalla. Och han tappade för en väldigt god häst i elitkampen. Och han är ju ung i alla färsk i elitesammanhang. Men vi kommer nog tillbaka till nästa år och har ambitioner igen. Jag menar det, för vi hörde Öystein tidigare, han pratade om det här klivet från att vara en bra ung häst till eliten nu. Han har fixat det? Ja, han har ju fixat det på ett väldigt bra sätt och han går alla distanser, han är ganska travsikker. Han har varit lite hissig från start på autostart i det sista, men samtidigt så har han haft fullt upp med bedäckning och så normalt är ju det en väldigt rolig och förnuftig häst, så det tror det bara skada så kan stoppa. En sån här häst, ler man lite extra när man ser att det är anmält? Ja då, jag har ju väldigt god dialog med Öystein så vi plockar ut löpande sammen och jag har varit heldig att vara med och plocka ut Tangenborg för han var åring och fått följt resan hans hela vägen hos Öystein och ja, kört han stort sett alla löpande så det är ju en häst som betyder lite extra. Tack för uppvisningen och grattis! Tusen tack!